11.15, matte 2C. Eh, innan jag läser uppgifterna så jag skulle jag ta tillfälle att berätta till er, du, till dig som, le, eh, som läser matte 2C att eh, några av de uppgifterna har jag gjort redan i matte 2B. Så, men de är samma uppgift som du har i matte 2C. Men olika uppgiftnummer. Så jag kommer att sätta upp dem. Kanske på video säger jag annan äh, uppgiftnummer. men det är samma äh, uppgifter som finns i video som i din äh, uppgiftnummer i matte 2C. Hoppas att du förstår vad jag menar. Äh, ja då. okej. Okay. Vi tittar på 3... 15A då. Så vi har äh, 3X, lika med x, och ja, där är det med 16. Så i och med att C så lärde ni att vi ska flytta den minsta. Så har vi 2 X. Flytta eller ta bort kan man säga, så att det går till andra ekvationer. så måste ni göra äh, allting som ni gör i högerled. Ni måste göra också i äh, vänsterled eller vice versa. Äh, Lika med 16. Dividerade med 2, dividerade med 2. Så har vi x är lika med. Den här blir 1 då. är 8. Ni kan sätta in x i, i äh, ekvationen så ni ser att ni har, vi har gjort rätt. I e, b så har vi 7 i. Eller med 15 är adderade med 2 i. Minst 2 i så har vi, vi subtraherat den båda lite då. Så att den här blir noll så har vi 15 är 5i. Dividerade vi med 5, därför att de multiplikation motsatsen till multiplikation är division. Så har vi dividerade vi med 5 också, så har vi i 3. Så vi tar c. Så har vi x, är där har vi 20 är 5x. X är det minsta så vi måste göra den till 0. Och till högerled också. Vi måste subtrahera X till båda led. Så 20 är lika med. Den blev blir, blir 4X. Och dividerar vi med 4 för att göra 4 till 1. Så har vi. Den här blir 1 nu så har vi bara ett X där kvar. Det är målet egentligen. X är lika med 5. Och sen D. Här har vi 5 i subtraherar med 7, är lika med 2 i adderar det med 11. Minst är 2 i så jag ska göra det till 0 genom att subtrahera, men jag måste göra det också till vänsterled. 7 behöver jag inte, så jag kan göra det att jag ska göra det till 0 genom att addera 7. Och gör jag också till högerled. Så att den här är 0, den här är 0, så har jag 3i, är 3i lika med 18. Dividerar jag med 3, med 3, därför att eh, ja, jag, jag vill göra 3 till, jag vill befria i på något sätt, så i är lika med 6.